Matstark, ja, varför valde jag det namnet på mitt företag? Det finns nog en ganska så bra förklaring till det. Och det är helt enkelt att jag är helt säker på att maten gör väldigt stor skillnad för vår hälsa. Det gör oss starka, friska och fyllda av energi. Det är helt klart en jätteviktig faktor. Så därför så blev det Matstark. Så de senaste åren så har jag utbildat mig inom hälsa. Jag har läst basmedicin för att jag tycker det är viktigt att förstå hur kroppen funkar kopplat till kost och näring. Jag har läst till hälsocoach hos Svenska Näringsakademin som är kopplat till Fredrik Paulun som de många känner till. I den utbildningen så har jag utbildat mig till coach hos Svenska Ledarskapshögskolan som leds av Lars-Erik Unestål, som nog många känner till som sysslar med coachning. Jag har också läst kost hos Axelssons institut och jag har läst även om kost kopplat till träning. Och numer så får jag faktiskt jobba med min dröm och det är att coacha inom kost och näring också. Jag föreläser gärna. Det kan vara för ungdomsgrupper. Till exempel ett hockeylag eller ett tjejfotbollslag eller vad som helst. Det finns en hel del runt omkring kost och träning för ungdomar som är viktigt. Och mycket som rör sig i deras liv. Energidrycker är ju ett ämne som ofta kommer upp. Det kan också handla om vad man faktiskt äter på dagarna för att orka med både skola och den här träningen. Och göra det på ett bra sätt. Jag föreläser också jättegärna på företag. Det kan ju vara så att ni ska ha ett gruppevent och vill börja med en 20 minuters föreläsning. Ni kan välja ämne. Det kan till exempel vara hälsoinspiration. Där finns det jättemycket som man kan prata om och som ofta blir roliga samtal i mindre grupper. Eller så kan det vara någonting runt omkring kosten som vi pratar om mer specifikt. Men det är upp till er. I know there's not trouble.